Helene Fritzon, du blir ny migrations- och biträdande justitieminister. Om du börjar med att beskriva hur diskussionerna har pågått där inne. Jag fick frågan igår utav statsministern och det är klart att det krävde en liten stunds betänketid tillsammans med familjen. Men sen svarade jag ja och ser verkligen fram emot det här uppdraget att få vara med och forma utvecklingen för migrationsfrågorna. Varför tackar du ja till det här uppdraget? Ja, varför gör man det? Jo, jag har gjort det för att jag inser allvaret i uppgiften. Jag är ju fram till idag kommunstyrelsens ordförande i Kristianstad i Skåne. En kommun som har stått för ett högt mottagande och som har jobbat väldigt nära med de här frågorna sedan hösten 2015. Och de erfarenheterna bär jag med mig in i uppdraget. Och jag kommer att fortsätta det arbete som Morgan Johansson har gjort kring migrationsfrågorna. Att se till att det finns ordning och reda i migrationsprocessen. Att om man har skyddsbehov så görs det en bedömning utifrån det att man får stanna. Annars gör man inte det. Så att jag ser fram emot uppdraget. Ja, du får ju som sagt ansvar för migration och asyl. Det är ju brännheta frågor just nu. Vad hoppas du få sätta för prägel på de frågorna i Sverige? Ja, frågorna handlar ju väldigt mycket om människor i utsatta situationer där människor i Europa flyr krig och oroshärdar. Och därför tror jag att förhandlingarna på europeisk nivå mellan medlemsstaterna är kanske något av det, eller är det allra viktigaste framöver. Att vi från svensk sida, att jag kan fortsätta arbetet som Morgan Johansson har inlett, kan åstadkomma en mer solidarisk fördelning mellan medlemsstaterna i Europa. Om vi tittar närmare på de här senaste dagarna, hur ser du på dramatiken som uppstått? Ja, statsministern har ju beskrivit det väldigt väl idag och i den förfrågan jag har fått och i mitt uppdrag så ser jag ju framåt och tittar nu på den portfölj jag har och försöker sätta mig in i de här frågorna och ser fram emot de utmaningar som vi har framför oss. Men hur ser du på att alliansen vill rikta misstroende voter mot tre ministrar? Jag delar statsministerns bedömning att det blir ett spel och jag tror att det är olyckligt. Jag kommer ju själv ifrån en politisk vardag där vi har jobbat mycket med samarbete. Jag leder en blocköverskridande majoritet i Kristianstad kommun med socialdemokrater, liberaler och centerpartister. Och jag ser att det utvecklar en kommun och precis så tror jag det är ett land också, att man måste ha mer utav samarbete. Mm. Många pratar just om att det här är ett politiskt spel i mångt och mycket. Riskerar det här att påverka folks syn på demokratin, tror du? Vi närmar oss ett val och det är klart att då höjer man också temperaturen i den politiska debatten. Jag hoppas att man kan höja temperaturen genom att diskutera de politiska sakfrågorna. Till sist, vad händer nu? Idag är det en väldigt intensiv dag. Jag har ju inte sovit många timmar i natt och jag fortsätter att fullfölja mitt program här nu med att både ge intervjuer men också sätta mig in i frågorna. Och nu ska jag alldeles strax gå och möta mitt nya departement. Jättebra. Tack så mycket.